Det här får man se vid olika tillfällen. Det är väldigt snyggt gjort det här. NHL 23 som är det andra spelet i NHL-serien som använder Frostbite Engine. Som är en populär spelmotor som ursprungligen användes till Back in PC-en. Och där drar matchen igång här. Vi har Toronto i blåa tröjor, Montreal i vita. Hoffman blir knuffad av en Toronto-spelare. Matthew har pucken här nu. Han blir hindrad. Går till Reilly, skjuter, men Allen i Montreal räddar pucken. Det är dags att teka här nu. Pucken går till Toronto. Liljegren skjuter, men Allen räddar pucken, går till Madison i Montreal. Jag vill också notera att det kommer att bli lite konstigt ljud. Det är sån här sorts rundgång i video som hade lite problem med mikrofonen av någon konstig anledning. Så, bara som ni vet. Matthews har pucken. Nummer 16 i Toronto har pucken här nu. Skjuter, men missar. Jag vill notera här att jag kan inte riktigt läsa upp namnen för att jag spelar ju... Jag ser allt här från en mindre ruta när jag ser videon. Och då är det lite lågupplöst när jag redigerar. Ser ut som en... Det ser normalt ut när man bearbetar det. För er som undrar. Toronto har pucken här, Löfve. Montreal. Spelarna försöker förhindra den här Montreal-spelaren och till Tarns. Nummer 91, den blir knuffad. Anderson blir hindrad. Nylander skickar till Kiefer, men blir tacklad. Nylander har pucken här, blir det mål, blir det inte. Målvakten räddar pucken. Pucken går till Montreal. Gallagher och Dadzugov, om jag nu läser rätt här nu. Murray räddar, går vidare till en annan Toronto-spelare. Kamp har pucken här. Skjuter, missar. Engvall och till Järnkrok. Målvakten räddar pucken i de tre åren. Pucken går till Montreal. Järnkrok har pucken, skjuter och det blir mål! 1-0 till Toronto! Helt otroligt, vilket snyggt mål av svensken. Och det jublas mycket i den här arenan. Scotia Bank Center. Eller Scotia Bank Arena ska det vara här. Ursäkta mig. Pucken går till Toronto. Skjut där, alldeles för långt bort. Och runt omkring rinken. Oj, oj, oj. Nu ser det ut att bli livsfarlig chans här på Montreal. Järnkrok har pucken i Toronto. Skjuter. Allen räddar den. Och det blir avblåsning. Even with the traffic starting to close in, he had to grab that when he did. Here are the late goings of the period. Toronto's up one zip. Pucken går till Toronto. Han blir tacklad. Marner i Toronto har pucken, skjuter, men målvakten räddar den. Vi har 2:15 kvar av första perioden och vi har fortfarande en hemmanledning. Och där får vi se en snygg grafikskyltar på isen som ligger upp, vilket kan förekomma i NHL-matcher. Gordano skickar vidare pucken, men målvakten i Toronto räddar den.
1.50 kvar. Klockan går till Toronto. Halvskjutsar, men missar. Marner skickar till Giordano. Giordano tror jag uttalas. Det går så snabbt den här texten. Det är en väldigt liten skärm när jag ser den här videon. När jag spelar in min röst här på det här redigeringsprogrammet som jag använt i många år. Klockan går till Toronto. Hall har pucken, hade pucken. Mario skickar vidare den. Han tar pucken här nu. Skjuter, men bryter klubba. Eller var det han? Och där går slutsignalen för den första perioden. Och jag vill tipsa er tittare att ni kan på min YouTube-kanal se recensioner, topplistor, Let's Play och mycket annat som ni kan se. Besök min kanal efter att ha sett färdigt matchen. Nu är det dags för den andra perioden. Pucken går till Montreal. Caulfield har pucken, skickar den till Suzuki. Och blir det mån? Nej, det blir inte. Matthews. Den tar bort pucken här. Dantin går till Matthews. Banner var det väl. Ja, det går så fort där texten här. Caulfield hade pucken. Blir det allt hacklad här. Suzuki. Och det blir mål. I RPT-ran. Och där har vi en ensam Montreal-supporter på läktaren. Det är Nick Suzuki som gör mål för bortalaget. Och så får vi se lite statistik i bortalaget. Pucken går till Montreal. Murray räddar pucken och det är avblåst och det är 15.37 kvar av den andra perioden. Still plenty of time left in this frame. You can feel the energy in this crowd. It's a tie game. Pucken går till Toronto. Nylander har pucken här. Nej, han blir förhindrad här. Och det är Anderson skickar till Dvorak. Farlig chans för Montreal. Nylander hade pucken, men den går till Anderson i Montreal. Oj, oj, oj. Nu vänder Montreal på matchen här. Herregud. Det är Josh Anderson som gör mål för bortalaget. Pucken går till Toronto. Vad kommer att hända härnäst? Han blir tacklad. Chance tar pucken. Han är ensam, men han skjuter inte åt rätt håll. Caulfield och Montreal tar pucken. Han är ensam där nu. Och några Toronto-spelare i närheten. Han tappar pucken. Går till nummer 8 i Toronto. Suzuki och Montreal tar pucken. Nu är det Engvall som tar pucken. Går till kamp. Går till nummer 78. Pucken, men då har Fujimagari kontroll på den där pucken. Ja, nu är det snart 13 minuter spelade utav den här andra perioden och då har AIK begärt time out. Får se vad Carl Wendt ger för instruktioner till sina spelare i det här läget. Inför match så skruvade han ju på olika delar för att man skulle vara mer effektiva än vad man varit.
Han har ju fortfarande inte gjort något mål så här långt. Jag sa ju det, 9 perioder inför den här matchen. Nu har det 10 perioder om han inte gjort mål. Och är det så att den här andra perioden också blir mål, så har man inte gjort mål på 11 perioder. Anmärkningsvärda siffror. Då måste man spräcka den här nollan för att få tillbaka lite självförtroende. Ja, Blom tar plats på tekningspositionen för Djurgården. Men det är AIK som tar hand om den. Säckinen. Holmgren i en duell med Säckinen. Och då är det Tanja Aj. Känns ni som får tag i den där. Får tillbaka. Speediga kidjan. Lägger puck på. Då är Hall framme och testar. Fujo Magari lyckades få kontroll på den. Han får sig en liten tryckare framför mål. Lyckas. Djurgården lyckas behålla den där. Tappar man pucken i det där ögonblicket. Jakobsen inne på isen. Rakt i gapet på en AIK-are. Och så får man börja om. Jakobsen till Holmgren. Östlund finns med. Söker Rask. Man kanske får till någonting. Ja, nu svänger det i spelet här. Fram och tillbaka. Utan att det uppstår några vassa möjligheter eller chanser överhuvudtaget. Försöker man ändå skapa någonting, lyckas behålla trycket här. Ville kunde upp Sörensen, fick inte tag i den där. Andersson försöker. Hallberg finns också med. Hårt uppvaktade i ryggen. Se om han kan gräva ut den där svarta pucken. Djurgården som kommer vinna nu den kampen. Så en fin lång chip. Adelbertsson som fick tag i den där. Lindberg får inte trycket i passningen. Kan AIK slå den här pucken och så vänder spelet Säckinen. Och där uppstår en möjlighet från ingenting i det där läget. Det är en felpassning som AIK lyckas bryta. Ny möjlighet. Och då har Lagin kontroll på den här efter ett skott. Efter ett avslut från blå. Ja, fint spel här utav AIK som äntligen får till någonting. Jag tror att det behövs för självförtroendet. Djurgården pressar. Östensson. Wissenschmid. 3-0-skytten. Ja, se de här tajta sargkamperna.
tajta dueller.